Kan ni roa med det då? Är ni tysta också? Men gud, hemska. Jag vet väl aldrig. Jag kanske skriker lite. Mm. Ingeborg har äntligen givit vika och ska låta mig köpa en Lusitano till henne. Mwahaha! Lina ska köpa en Lusitano för jag ska inte köpa någon. Jag ska inte köpa. Men det var dock ett tag då jag sa, men ingen vill inte du ha en Lusitano så köper jag den inte. Och då var det som att, nej men köp en Lina. Köp en till mig. Så nu är jag som Ingeborg. Och jag har en bajskorv. Som har fått grädde i ansiktet, eller nej, det är vitt bajs, det är fågelbajs i ansiktet. Men du, vad... Så nu ska vi in här. Jag menar så fågelbajs luktar faktiskt jättebra. Jag vet exakt vilken häst det är jag ska ha till henne också. Okej, jag är nervös. Jag är jättenervös. Och jag har typ idé på namn också, så det kommer bli ganska nice. Det kommer bli en kort video. Det kommer bli en väldigt kort video. Och det som Edith och Emmy fnittrar åt är att de försöker visa hur mycket bättre de alla är än varandra. Men det är helt onödigt för att alla vet att det är jag. Så, ja. Nej. De passar ju på nu när du är upptagen med något annat. Ja, jag har lite på en bajskorv så jag kan inte göra så mycket. Emmy står ju här. Hej, Sip. Jag har en liten... Oj. Det blir den här, tänker jag. Men hallå, du får inte mitt rekord. Jag är bättre. Mm. För den här tänker jag på som en ingen häst. Men hörni. Jag slår dig aldrig. Nej, men ingen, det är lugnt. Så denna blir det. Då ska vi se om vi hittar någonting. Jag måste ha min... Det som gör att jag brinner upp. Så kan jag tänka på annat. Nu ska vi se om vi kan hitta någonting här som passar till dig. Jag blir inte med Lusitana, jag blir inte med Lusitana. Jag får ju bara säga det. Det var ju fortfarande så att jag inte skulle köpa en Lusitana. Men jag kommer undan det nu eftersom att det fortfarande inte är jag som köper en Lusitana. Men ändå så bad du mig väldigt gärna när jag sa att jag egentligen inte ville. Nej, jag sa du vill att jag ska göra det, du vill ha en Lusitana. Nej, jag sa att du kunde få det uppdrag. Men då köper jag ingen. Kollar vi här. Det vill du. You want to. Vi kollar engelska bråb istället. Nej. Ja. Nu när jag... Nej. Köp alla jordvikiska startponnies. De har jag redan. Alla. Ja. Aha. Det gick ju bra med den också, men jag ska inte ha några. Och så kommer Lina och bara, pannyboll, jag bara. Nej, du är inte bra på mig. Ja. Så här går det när man har en liten Ingeborg med en dålig självdisciplin och så vidare. Då köper jag ingen åt dig, då slipper du känna grupptryck. Nej, men det är lugnt. Jag hade ju inte sagt att du fick det om jag inte fick det. Du vill inte ha någon? Jag har överhuvudtaget tanken. Första, då köp den. Är du säker? Jag hade inte tänkt tanken om jag inte hade velat ha den, eller hur? Alltså, nu har jag det på film. Hon vill ha en Lusitano. Nej. Jo, men jag vill inte köpa. Det var liksom hela grejen. Jag vill inte köpa en, men... Jag sa inte att jag inte ville ha en, jag sa bara att jag inte ville köpa en. Du vet att jag leder. Ja, jag vet det. Ja, jag ledde aldrig. Nej, jag vet det. Åh, oh, vad spännande. Åh, oh, så spännande. Nej, sluta! Nej, vad? Ja, så här går det när man är... väldigt lätt på verken. Det är tur att jag tycker om dig, Lina, annars hade det blivit jättejobbigt. Så. Jag ska bara göra den varmt välkommen också. Ska du klä på den också eller har du redan gjort det också? Nej, jag ska. Jag måste ju ha lite spänning i vardagen.
Och Lina hade inte gjort det om inte hon ville, så att det här blir jättebra. Jag hade inte gjort det om inte du ville. Nej. Jag hade inte. Eller? Ja. Många vill måla upp mig som den här tyrannen som gör vad jag vill, men faktiskt inte. Eller? Eller? Nej. Well, here we are, so. Ska vi se. Jag kommer inte få rekord. I know. Alltså bara så att, alltså, det var, jag kan inte prata. Nej, just det. Yes. Vad random grejer du har i ryggsäcken. Ja, jag vet. Jag så. Nej! Jo. Jag bidde det. Nytt rekord, Emmy. Alltså, sluta. De har ro. Det går bra för dem där borta. Mer. Mycket fiktor du kan göra. Inte köpa Lusitan. Nu ska vi se vad det tycker för Nashfall. Jag tänkte, just jag har ju inga stavar på det här konst. Jobbigt. Vänta. Tacka inte jag. Jag ska bara prova det. Nu är jag... Ja, jag är nervös. Okej, vilken tror ni att det blir? Nej, ni får inte. Aj. Lina, busy. Kanske lite grann. Lina är jätte... Hon är jättenöjd. Hej. Hej. Hallå. Nu är jag tillbaka. Men jag ska få dig att tycka om den. Genom att klä på den jättefint. Har du köpt den? Jag har köpt den och jag håller på att klä upp den lite grann. Ska... Då kom jag ganska lagom. Ja. Ja, precis. To the revival, eller vad heter det? Revival. Där man ska... Vill du, jag ska bestämma mån på den också, Inge, eller ska jag låta dig avgöra? Jag älskar knoppar, men annars är det ju fint. Alltså, helst inte knoppar. Ja, jag är inte jättemycket på det, men känner du att du behöver knoppar på den så... Well. Jag ska ställa dig på ett jättefint ställe. Så ditt första möte med den här hästen kommer att bli himmelskt. Så du ställer den någonstans och springer därifrån och så ser den hästen stå. Nej, för när du loggar in sen så kommer hästen stå där i alla fall. Du kommer ju sitta på hästen när du loggar in. Just, jag tänkte annars här. Ja, du ställer hästen på ett ställe. Men jag behöver inte logga in för att se den. Jag kan ju bara springa till där på Greta-kontot. Det skulle du kunna, men det beror ju på vad du tycker är roligast. Och så kan man... Hej då! Första ledtråden då. Men då får du gömma dig så att hästen står själv. Fast är det inte roligare om du hittar dig och hästen, för jag har klimatsat upp oss så fint här. Okej då. Så jag tror inte jag vet inte, det blir svårt att ge en ledtråd och du inte fattar direkt vad det är, men... Jag ska bara ta mig dit först. Jag fick 2 minuter, 22 sekunder och 22 hundradelar. Det är på din favoritgård. På min favoritgård. Oh, I know where it is. Jag är inte där än, men jag är snart där. Det går så fort. Ja. Du får ju göra sån här piaff. Vad heter det? Ja, precis. Hela vägen bara ditt. Okej, nu är jag nervös. Jag är jättenervös. Lina, vad har jag gett mig på? Ja, ta inte ansvar för någonting. I know. Du bad mig göra det här, så nu gör jag det. Ja. Men jag gör det med ditt bästa intresse i mind. Ja. Så som jag tror. Ja, det var ju det jag tänkte. Du skulle ju inte göra någonting du inte kan stå för att du har gjort.
Så du skulle jag tycker till 120% att det här är en lusitano och ingenting. I trust you. Så. I sure do. Times. And sometimes I don't. Nu står jag och väntar in dig! Vad är det? Inges favoritgård. Ska ni stå där och vänta så får ni... Ja. Så får ni skynda er. Nej, vad är transportet? Alltså jag är skitnervös, jag vill inte. Jag vill inte. Och ni säger ingenting, ni får inte se den före mig. Tycker jag inte. Jag vill se den först. Hej, jag är Cloudfall. Ja, nu ska vi se, vad blir det då? Det blir... Vilken blir det? Det blir väl typ Målandstallet och så bara rida rakt. Eller Nilmers Högland, om du inte har den i och för sig. Nej, just det, ja. Hej, har jag inte? Nej, men då så. Så då så. Jag måste sätta igång och göra uppdrag på det här kontot, känner jag. Oj, hallå, är det? Kom igen nu! Men... Lusitano skräll. Tänk om det är samma Lusitano som jag sitter. Ja. Men det går ju inte. Ja, let's hope it's not. För jag tror inte det. Så jag tycker jag får till en jättefin outfit här nu. Till dig och ja, men då så. Jag tycker ni verkligen smälter samman. Oh. Ser du mig? Ingen, nu är jag vid Wolfhärling. Okej, bra. Då, så att du får se den först, eller? Ja, du kan ju... Jag vet inte. Ska vi kan rida tillsammans? Ja, dig. Jag. Nej, jag ser dig, men jag tror jag har stått still så du ser mig inte. Så det är bara bra, för ingen vill ju inte att någon annan skulle se mig innan. Precis. Så jag rör mig inte ur fläcken. Nej, men då rider jag dit då. Men du är väldigt nära Erit, det är du. Jag ser dig. Men så att, men vi säger ingenting ifall vi ser. Nej, det är klart vi gör. Jag bara, hallå. Ja. Men hallå, det. Sväng lite till vänster, Erit. Och så, okej, okay, inte så mycket, men... Okej. Jag måste... Och så, vänta, lite mer till vänster. Ungefär exakt vart står så. Du? Vid brunnen. Jag tänkte säga, jag kan ju leta annars, men... Ja, vid brunnen, i mitten av dus. Så ni får inte vara i närheten? Okej. Okay. Eller har ni redan varit där? Nej! Jag vet att Edith inte har sett, men jag vet inte hur det är med Alva. Lina, det här är lite jobbigt nu, för jag kommer inte in här. Kommer du inte in där? Kan du se Lina, Alva? Nej. Ah, ja, då får du väl gömma dig då. Eller rid över bron, så ställer jag mig på andra sidan av bron. Jag bara sitter här, går inte, jag glömde. Så bara ser jag dig komma så här över bron, så kan det bli sån här reaktion som det blir när de har typ gjort om någonting. Och blir såhär bara, vad är det för någonting? Är det? Det är det! Ett så. Okej, eller kom till cirkusen. Ska jag komma in till cirkusen? Men jag kan inte komma in där. Inte? Det är ju de uppdragen, så det är en barriär här. Skojar det bara. Är du på andra sidan bron nu? I'm on the other side. Okej. And now I really... Jag borde typ komma travandes bara för att vara som en sån här magisk sagohäst som kommer ut i dimman typ. Då gör jag det. Jag vill inte komma. Nej, det kan inte heller. Shit, jag är nervös på riktigt. Kommer jag travandes, så det kommer ta ett tag, men ja. Jag vinklar bort kameran tills du är på bron sen din sen. Jag är på bron nu. Det är roligt att jag ser dig inte. Nej, men jag är inte tillräckligt nära än, så ta det lugnt. Men du kommer... Där kommer det någonting! Det är nog en annan. Den kommer full fräs. Men här kommer det någonting. Okej, vem av den är? Är ni med Lina i alla fall? Ja. Ja. Det var ju så det. Jag tror att jag ser vilken det är. Da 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 da. Typ
pappa. Da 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 Det borde finnas en sån här svimmar. Det här är en ynghäst för mig. Kan jag få titta på min häst i fred, tack? Alla fram. Skingra er! Ni ska inspektera. Det är väldigt mycket outfit här, känner jag. Vad sa du? Det är väldigt mycket outfit här. Ja. Jag sa ju att ditt första minne med din häst skulle bli bra. Aj då. Nu behöver jag få bort er ur bild så jag kan ta en bild på bilden. Jag måste berika det här. Så, nu ska vi se. Jag är så otrevlig, jag bara, ni får inte vara här. Everybody move. Precis, everybody move. Och ser du vad den heter, Inge? Oj. Jag lovar att den heter Ravenfire. Om hästen sitter upp och gura. Nej. Hallå. Men upp med huvudet. Snyggaste bilden. Någonting säger mig att Edith fick närkvällsfil. Nej, hon är berbröd. Ja. Hon missade det spännande. Nu ska vi se vad den heter. Om jag får muspekan. Muspekan försvann. Och där var någon som ramlade ner. Va? Jag får inte fram muspekan. What to do? Men, va? Muspekan försvann för mig. Vad ska jag göra? Ingen aning. Hitta den. Ta fram den. Där, nu. Hennes muspekare är borta så kan inte klicka på mig och se vad hästen heter. Apropå det vi snackade om innan med fart och stuff. Så nu får den heta Fart Cloud. Så om inte annat så kommer du ha väldigt roligt när du rider den. För att den heter Fart Cloud. Nu kommer Fart Cloud! Du kan kalla den för pruttkudde på svenska. Oh shit, jag visste att det här var en bra idé. Skulle det vara en lusitano så skulle det i alla fall vara lite roligt sätt att köpa den på. Men jag har inte köpt den. Men vad säger du då? Var det rätt typ av häst? Ja. Jag bara, va? Hur är jag lycklig med mig själv? När man är lycklig med sig själv, då är man glad. Gör så här. Applåd till mig! Lite så. For making a good choice. Lite så. Du vålar bra. Oj, oj. Det är det för massa folk som har skrivit till dig överallt i vän och grejer, Inge, så att jag ska inte snoka. Men då så. Som alla vet, Lina har alltid rätt. Det är så det funkar. Ja.